Good morning Vietnam. Ja. Klockan är 4. Nu har vi vaknat och kommit ut. Så nu ska vi köra upp till Flag Tower. Kolla på utsikten. Fy fan. Alltså frågan är, när fan blir det sämre liksom? Det är helt jävla galet det här landet. Ska vi här någonstans? Och så upp här till toppen. Kinesiska gränsen. Det är helt jävla sinnessjukt det här alltså. Hello, welcome. Hello. 2020. Där börjar vi med lite motion. Vi är på hög höjd. Vi är uppe på 2000 meter över havet. Luften är tunn. Så in i helvete tunn. Så man ser den inte ens. Man kan inte ens känna den, så tunn är den. Tror inte det hade varit roligare att köra upp med hojarna hit eller? Oh, du trodde att det var gränsen till Kina, den jävla bommen. Idiot. Sigg eller? Jag kan ta andas. Ja, här är vägen upp annars om man vill ta den. Men det är ju lite träning som gäller. Alltid gött att röra på sig lite så här på nyårsdagen. Ska vi ringa någon läkare eller något eller? Det fan var ett maraton. Ja, 412 trappsteg var det sista här nu upp hit. Sen har vi ett gäng kvar för att komma upp dit. Och sen ska vi ner. Ja. Det blir fan lika jobbigt. Helvete. Ja. Där. Det är Kina. Ja, då börjar det stora äventyret, Johan. Ja, det är nästan lastigt att gå här. Det var typiskt en slapp gubbe. Där nere i byn står våra hojar. Trapp. Och så går vi hela fucking jävla vägen upp hit när man kunde bara... Stopp it! Sök jag. Står vi och dricker Trocadero. Nej, dricker Mongo. Hello, hello, hello! Good evening, Vietnam! Ja! Yeah. Jag tar en liten mysrunda här uppe i bergen. Åh, fan. Det är inte att köra med en hand, men det går. Det finns lite goda stiga här. Det är perfekt fjädring på de här. Nu får vi nog fram. Det kanske går. Ja, det gick. Ja. Vilka fina rallyvägar.
Fortsätt. Ja, då är vi ute och kör lite djurtransport. Här har vi en stor dugga här på parkethållen. Och den lever. Ja, det är fint gym, eller vad heter det, hotell vi bor på med gym här med. Vi är nere här i parkeringsgaraget. Och tänkte det, vad fan, staffroom? Slänger de in grejer där i då, eller? Nej, de bor här inne. Det är bara som en liten... Ja. Liten hydda där. Man ställer mopparna. Ja, man snickrar till där lite så då bor de där. Så det är... Hello! Hello! Ciao! Ciao, ja!